Då byter vi blad och kommer till matchlista 4. Match 51. Oliver Abrahamsson, Västerås i Red Trikå möter sin klubbkompis i blå trikå och han heter Rocky Blå. Kom igen nu Rocky! Kämpa! Upp! Bra Oliver! Kämpa Rocky! Kom igen Oliver! Upp därifrån! Ner med! Upp! Håll i! Upp! Snurra! Bra, snurra! Kom igen Oliver! Kom igen Oliver! Kom igen! Det är bra! Kom igen! Bra Oliver! Upp! Upp! Oliver snurra! Oliver snurra! Bra! Snurra!